Sedan ska jag markera ut det här komplexa talet då i talplanet. och Det är ett i. och I har realdel 0 som ska jag befinna mig här. och I maskinärdel 1 befinner jag mig ett snäpp upp sådär. Och Om jag kallar det här då för z3 lika med i så är ju det där mitt z3. där då.